Hallå! Ny dag. Ja, nya tag. Och sista dagen. Ja. Sista projektet. Matplatsen. Hemmets hjärta, får man väl säga. Jag heter Frida Ramstedt. Jag driver bloggen trenddanser.se som nyligen utsågs till årets inredningsblogg av Elle Decoration Award. Så här tänkte jag gå på en ganska ljus tapet igen. Men att även här så blir strukturen det här djupet. Istället för att man målar på en slät vägg så får man lite dimensioner i den. Mm. Vilket är superhärligt. Jag heter Pella Hedeby, är inredare och stylist och driver inredningsbloggen Stilinspiration. Det är lite samma tänk och samma tapetstrukturer som vi har jobbat med genom alla rummen. Och sen har vi vår favorit, eller Bodils favorit, som kommer bli jättefin. När vi får ta in den här fina lampan som Bodil har drömt om. Ja, och det här kommer bli en ganska naturlig, tydlig som krona på verket på hela köket, tror jag. Mm. Men vi har rätt mycket att fixa med, så vi får börja tapetsera på en gång, tycker jag. Det gör vi. Ja. Bra. Matplatsen har blivit lite annorlunda jämfört med de andra projekten. För att vi valde att tapetsera bara en vägg. Mm. Och fondväggar kan man säga att det kanske har varit lite ute ett tag. En vägg kan vara en bra början och sen kan man ju faktiskt fylla på om man skulle känna för det. Absolut. Och det blir en väldigt stor effekt med en sån liten insats. Ja, det är ju tydligt här. Ser jättefint ut. Men vi har förberett lite och så kan sätta upp listorna med tavlarna först. Alltså jag måste säga att det här är mitt absoluta favoritrum av de tre som vi har gjort. Här trivs jag jättebra. Och det är väldigt harmoniskt att avsluta de här dagarna som jag har gjort med det här rummet. Mm. Det syr ihop det på något sätt. För här pratade vi mycket om att vi ville... Det är väldigt neutralt. Trä, göra den här koppartonerna så vi får lite materialkänsla. Mm. Vi har tapetserat en vägg, vilket var väldigt... Det är ganska enkelt och snabbt att göra. Och vi har bytt ut vissa detaljer så, men det är ju inte något stort... Det är ganska enkla förändringar som... Små enkla förändringar kan göra stor skillnad. Nu är det dags för Bodil surprise. Hon har kommit hem. Bodil, du får komma in. Hallå. Hej. Hej. Så otroligt fint. Och vad är det jag ser i taket? Och den blir också snygg mot den här grå fonden. Har du haft någon idé hur det skulle bli? Du har fått se tapetprover och sådär. Kan du bilda dig någon uppfattning? Nej, det här kunde jag inte ana. Men väldigt, väldigt fint. Och väldigt subtilt. Vi tänkte fika lite. Kaffet är på gång. Aha. Så du får passa på att kika in i de andra rummen så länge. Är ni klara? Jajamensan. Så är det bara att gå och kika? Ja, absolut. Då går jag. Gör så. Vilka dagar det här har varit. Superkul. Ja, det känns nästan overkligt att det har gått 3 dagar. Det har varit där 3 dagar och hunnit med 3 rum. Och vilken skillnad alltså. Ni har verkligen gjort det som vi inte har, liksom dit vi inte har kommit. Så det känns ju fantastiskt bra. Och vi hade inte lyckats med det här själv. Så det, vi är mycket, mycket glada. Jättehärligt projekt. Mm. Verkligen. Tack så jättemycket. Ja, tack för att du fick komma in. Själv. Ta en bild på just din tapetkänsla. Lägg upp den på Instagram med hashtaggen tapetkänsla så är du med och tävlar om fina tapeter från Eco Wallpaper.